vårt åket detta nej. Ja, vilket välkomnande. Vi är i Sverige. Gud vad här, nu ska vara roligt Annette. Nu släpper vi lös fullständigt va. Nu ska hela camping få veta att jag är singel så in i helvete. Alltså singel så in i helvete, det är så. Gud vad törstig jag är. Undrar om baren är öppen. Men gud, vi får kolla. Måste checka in först. Nej, vi måste checka in först. Eller var det där du sa? Ja, men jag är så stressad. Jag är så uppjagad. Ja. Jag är så uppjagad. Ja. Gud, vi checkar in. Hallå. Incheck. Hallå. Nu var vi här. Skynda då. Vad är det sen för? Du måste skynda dig även du. Vi har sett fram emot det här va. Alltså, vi har ju semester nu. Tagit en liten semestertripp, hon har lämnat gubben hemma och hon, fy fan vad han är konstig. Ja, skön med tjejhelg. Ja, tjejhelg, hela dagen, Sverige och super. Vad sa vi? Agneta Patrull är bokat i alla fall. Åh, gud vad det här är skönt, Annette. Tycker det där du har? Ja, jättemysigt. Här är semester för mig. Nu kan jag andas ut. Det är bra. Komma någonstans i livet. En stuga, en camping, det räcker för mig, Danne. Är det så? Och lite moserande. Vad fan är det för något? Ja, men det är någon liten drink. En drink? Ja. Men nu börjar vi med drinkar. Ja. Gå och suga i sig det, ja. Det här är liv ändå, det. Inte behöva bry sig ett skit. Bara sitta och suga i sig och glåma på alla möjligheter, men helvete hur han ser ut. Men då? Men han! Men, oj. Tysken. Hur vet att han är tysk? Fan vet jag om det, men fan, du pratar ju inte som oss. Åh, jävla äckel. Ja, men du ser väl, han har ju ner hår under huvuden på, vänd på huvudet, tysk jävel. Så jag börjar bli starkt och starkt då. Vad är det då? Är det en sexa eller? Ja, fyra tror jag nog. En fin fyra alltså. Fint med rosa, lite tjej. Fan vet jag, det ska väl i alla fall. Vi går och bader. Jag ska ju testa baddräkten. Ja. Den passar. Kom i den, ja. Men gud. Åh, gud. Det skålar vi för. Skål för det. Hela helvetet fick plats. Ja. Titta, jag fastnar! Hjälp mig! Oj, gick det bra? Sög fast i hängmissil! Du kunde gått hårt på den. Flög iväg! Nej, det går inte, Annette. Ja, vad är det nu då? Jag är inte van att bada, säger jag. Och sen den här jävla baddräkten sitter ju åt sig. Det ser bra ut. Ser ut som den jävla blåval, för fan. Nej, det går bra. Kom. Usch, nej. Nej, jag måste ha någonting. Vad vill du ha då? Ja, men jag måste ha en drink. Jaha. Ska jag hoppa i den jävla kallhörden, då lär jag ha något i kroppen. Ja. En drink. Men de har ju restauranger uppe, vi går till baren nu. Ja, eller ta en skjutare. Ja. Stark så in i helvete ska må. Oj. Gud, det här ska bli gött nu alltså. Nej, jag smyger. Gud vad god de är. Jag älskar Gino Tinoxi, Annette. Det är så, det är verkligen så alltså. Stark? Ja, mycket stark. Jag tog det. Ja, sexa av 8 kanske. Nej. Johan fläska på bra. Han var ju på väg att stanna vid sexa. Men du. Jävla as. Jo, men vad fan fläska på mer. Jag ska bada. Då måste jag ge mig bra mycket innan jag hoppar i. Det är så. Det är väl bättre att tippa i sig lite först. Mm. Så man kan slappna av bland alger och jädder och skit. Sant. Visst. Kommer någon jävla brax och sug i tag i Saturn och så. Vi var väl helt jävla sprallig, tänker jag. Kommer någon brax? Släpp tag i den. Nej. Gud vad. Nej, nu är jag full. Nu går vi. Kom nu. Men kom nu då. Vad är det?
Det blir vassen i år för mig igen. Så är det. Men det är ingen som tittar, lovar. Kom. Nej, du aldrig. Jag mår som skit jag nu. Nej, men sluta, vi ska ju bada. Sluta. De tittar ju. Men snälla någon. Fan. Nu fick jag grusfull arsla. Ja, men. Stussör som någon jävla längdhoppargrop. Nej, men. Hur fan ska jag komma i vattnet? Va? Men kan du inte hoppa från bryggan och då går det ju fortare än att gå i. Det är så långgrunt. Hoppa från bryggan? Ja. För om Aha. Du går i, då blir det ju kallt hela vägen. Jo, jag vet. Det är så förbannat jävla långgrunt. Så... Mm. Hoppa alltså. Hur gör man det då? När tar man av sats då? Men nu tar vi lite sats så kan du antingen hoppa eller så dyker du. Mm-hmm. Kan du det? Nej, inte vet jag. Nej, får prova då. Bara hoppa det. Ja. Då får de säga vad fan de vill. Gubbskinnen som sitter där och slickar sig kring käften. Nu hoppar vi. Nu? Ja, nu. Kom nu. Men vänta ett tag. Nej, kom nu. Jaha. Från bryggan alltså? Ja. Åh, helvete. Ja. Men snälla någon. Men hoppa i bara. Men lugna ner dig. Det är väl inget farligt. Hoppa i nu då. Men jag vet inte hur man hoppar. Hur gör man? Ja, men då lär jag fart. Då lär jag gå i fort.